Thomas? Yeah. Hey man. Hey. So Freya, try this to stream, bro. Freya. Fuck sake Freya. Mutar. Han alltid bjuder av han suckar. Kom jag man vet du, så då tält något så upp. Gui ekki vi är då. Nej, jag försökte tält upp. Tält då? Ax bara back from Ash. Sucks. Gui ekki vi här. Alright. Fuck it. Jag prövar. There's a Donkey Kong. Test? Ja, det testar jag gör den. Yeah man. Nej, nu. Och i äckiga worked. nu. Hör du det? Eller är det bara jag? Åh, jag har hört det. Har allt dubbelt? Allt dubbelt. Okej, är det dubbelt. Nej, för att Ta mikrofon tvärför. vi hör man min mikrofon tvärför för er. Okej, jag blir skutt göra det alltså. Jag försöker höra showen. Men suckar jag över ju. Sucks bro. Det där. Då ligger livestreamen för er. Jamen. Ikke helt det fritten i greisene. Då skriver jag instantly. Ja, jag alldeles. Yeah man. Min största fan. Hell yeah. Jag lever den största fan. To värst. Men hörs det slunks. Livet är inte fandom. Okej, jag måste slasha jag blir skutt göra det alltså. Det är jättebra. Donkey Kong. Hur ska du fixa... Alltså, vad gör Echo så säger? Jag säger ska bara sånt mikrofon är dubbelt än jag snart. Yeah. I don't know how to fix it, man. Pröva släck mikrofonen så där och programmen. Pröva. Programmet, de kan program. Ja. Det är capture card program. Det som du försöker. Släcka mikrofonen, va? Oh. Oh, maybe, bra. Yeah. Hold on. Kan det här? Jag ska like commentary here. Okay, kan vi nu? Oh my god, det kan vi. Jag behöver inte se pausa. Yeah man. I'm amazing. Smart. See that Fritnader? Gör den nu görs. Allt då? Det är så att chatten så då kan du se också från för. Han ser Du är min chat guy. Du kan göra med en modder. Kan det ta?
Jag var ung idé. Fuck. Well, I spelled Donkey Kong. I prøvde ikke til ut. Jag har nog sagt Fridnader. Right? Eller ska det bara ändra den? What are they gonna do for you? Det måste du bestämma. My fans needed me. Oh shit. Jag fuckar upp för det. Jag fick mamma till att spela det här spelet han lust då. Oh yeah? Ja, jag tänkte på så Casca Mountain dotter där. Donkey Kong till Dante Valley Game Boy. Hon dotte faktiskt bättre än i Game Boy. Hon dotte inte bättre än i SNES. Jag menar det är helt nytt för henne, inte? Ja, men det är egentligen samma spel. Det är det samma, men det är som ska vänja sig vid det först. Eller för henne. Plus vi spelade in showars på någon. Fick input delay socka i. Oh ja. Du ska alltså ha gott. Jag fuckar ju upp om att det. God damn it. Ja, men Jesus. Don't do that. Ja, ganska. Ja, men det spel är det bättre. Ja, det Donkey Kong till Game Boy kind of downgrade, extremt downgrade mot det där. Upp man sig det nästan spalt Final Fantasy. Det är samma som vad det är. Alltså snackar inte alltså kväll Final Fantasy 3 alltid. Till kväll. Till det där. Och han spelade. Han är ju spalta för. Okej. Jag borde pröva det. Att nå. Ja, hon går pröva det Final Fantasy. Det är sån expel med jag som ska få allt med smite för katt. Jag köper. Smite spela. You know? Jag tror. Eller tror jag bara avhänga internet. Jag kan få väck från det. You know? Ja. Annars i Friday Night du kan sätta live chat upp på telefonen eller skärmen och så där lockar. Jag menar telefonen säkert men jag vet inte hur sånt görs. Men nu bara nu är stå en guide free så fuck it. Fuck. Communications guy. Det är omsätt här. Ja. Kan se den kan få tid för det. What does it mean? Från en och fri att landa. Ja, fucking. Hans trailer var amazingly well. Sälte mig så hårt. Ja, channel trailer. Ja. Fucking betalade du för att få fucking advertisement för din trailer på YouTube? Nu spelar Pritnader. Jag vill veta hans story. Free to utan som checkar det, right? Yeah. What does he say? Vad ska jag för det? Ja, check den. Ja, han säger att han gör den faktiskt. Damn. Well, the fact with my smite. Det är vi hätiga så här banan, det är så rinchi. Ja. Spalt, är du spalt? Jag sitter oss närs. Inte så länge, en gång. Här är så mycket spel, man vet inte vem man ska spela. Jag vet, men... Jag ska först vara spela för Metroid-spel. Att det är Super Metroid. Du måste ska se vad jag hänger av det. Super cool, man vill så lätt fänga av det. Ta en förra gångt. Fuck, jag prompar neck by now, varsågod. Bästa commentary ever there to me. Du prompar neck. Fuck, alla banana. Much entertainment. Fuck, got to know! Help! Jag vet man kan göra det. Jag vet man göra det här. I know it. I know the secret, guys. Come on. Bekvämt. Gör det då? Yep. Alltså, Leon. Han är chaufför.
I know it. Men Ha. I know. Hemligheter i spel någon. Oh my god. Ja, men kan du hata för hemlighet? Det är det är bara- superhemlighet, dude. Ja. Man kan inte vara det här. Exactly, det är hemlighet för dig. Man har så socka ordlan ägg för det att du Ska fucka upp hash du ska finna det här sån här. Det är som ska hoppa på i tunna så också röna komma att till annan for some reason. Och så det hemlighet med det. I don't know how do you do it. Jag klarar fan det. Yes, jag klarar för boyfriend. Oh fuck. Checkpoint. No! Så du kan hitboxen i spel någon. Du känner vi, ja? Jag vet att fuck. Jag har ett fire. Jag det kan guys. Tappade jag exan extra life. Ja, du klarar det akkurat. Bra. Oh! Get the hitbox i Det är spel ganska- någon. Man ser så stort. Det speedar mot dem här. Fuck. No! Mikrofonen kommer larmar från nej, fuck det har jag efter. Jag vet inte vi ser skrall så rakt samma. Jag kallar det också toucha minus vi där. Mikrofon settings. Nej. Kom. Woo. Hitbox i spelen är så pillbreka. Aldrig jag fint. Jag har själv gått när jag gör Discord. Jag vet men det är rope och så shit i fucking elefanter. Robba. Fuck! Jazz. Det är inte för nek va? Liksom. Fina så slä. Robba bara här nästa vi. Yeah. I shall do that for you. Don't worry man. Jag ska complete det spelet. Hold on. Alltså vad kostar det till gato? Och 1000 kronor. Kostar 6 minne nu. Jag borde köpa det där. Sajta. Hittade ett gato som bara hade mig och trush frames kont i Twitch och Push P. Ja, 2 hour change to Jag hittade som köra där. Sajta. Sajta där. Så gola kvita räkna lagningarna och Ja, det är det men hittar vi inte där men det är du kan ta på trush frames kont vi okej. vi sätta touch push p Ja. så jag nu i have ett framemeister som så just alltid hade mig shit. Ja. Så jag har bara hade mig nu. Mm. Jag trush frame. It will be nice, you know. Fucking folk där. Vi earner runt där. Nå. Är det bara vid den? Tre. Eller har vi mycket viewers? Så dum är jag Nej, där. här tror jag. Fuck. Enter. Jag borde färra där i game.fo. Ja, för nej, du kan inte säkra ice till att du kan få liksom till det här jag har alltid det här liksom ett notification eller sån sidebar som ständigt kvar livestreamar kvar online och kvar live. Mm. Så det är ju galet haft det här vi ser att vad fuck var det där? Det är en hemlighet. Jag vill köra det alltså där. Ja, det blir bara väck upp i luften. Ja, alltså det kommer att ner.
Så, Det är krokodiller. Krokodillhött. ja man. Ska inte nämna dig. Och stava Kong. Men ja, jag borde spursta sån här. Eller jag går hårt på att slippa Myra. You know? Mhm. Just to fuck around. Och ha en grund att spela spel, Myra. Too many fans! Jag vet. Och spela Mega Man nästan. Dude, Mega Man X? Så blir det svackare. Yeah. I don't know. Det är sån där Mega Man spel. Jag vet. Jag har inte bort det. Det var awesome spel för Mega Man. Mega Man X är en av bästa Mega Man-spelen. Oh shit. Yes! Ska jag för Thomas? Kommer han näka jätte? Han först det. Han bailar jag hon. Bitches. Bitch ass. Jag lovar hina leva. Yeah. Den sista. Yeah. Just to send a message. Ah, fuck! Ah, det är tunnelbanter. Okej. Visst löv tar jag var löv. Vad fuck shout Det var out som där? spoila 1 sekund och är i switch där eller så. Yeah. Ja, du kan slå av igen, någon. Det är glömt. Jag vet inte Slå vad ner man i gör hjörnet. Bitches. Alltså, Oh, jag ser fuck. hål ner i hjörnet som man kan hoppa. Ja, jag halte man kan göra Kan man det. bruka det? Råknar vi? Hvis ikke, så fucking mind you inte. Bara med Det en är just det appa. som emotes i spelen. Ha? Det är bara så Här är här ett, tror jag. emote eller så. Ah, fuck, han snipar mig! Han fucking snipar mig! Shit! Att Fuck, han dräp mig! Jag slipar att han fucking gör det och skilt ut. Och han dräp mig. sad times. Sometimes you just have to kill people. Oh fuck. The fucking yo in this year. Yeah. Okay, jag borde GPS när fuckar den har den. Shit. Det är ju... Han får krafter för jag kan inte vinna han. No? Jag kan inte vinna han för he's too powerful, man. Jag får ångat att vita kan fucka undra så gör You tried det. your best. Ah, fuck! Well, här då. Hey, man. Att det måste skill där. Vad är det här? Thomas? Is that you? Oh. No. Ja, Thomas i livestreamen. How about that? Hey man. Damn. It's about Donkey Kong. Danky bomb. Donkey Kong. Jag friar mig nej det shit, är så inte fria. Fuck it, it team shit där. Ni tar för ofta det för det där hålet. Han måste snipa med oss nu. Suck ass, bro. Fria? Ja. Hur är kvaliteten? Pretty much perfekter. Jag har alltid streamar han, inte för hög kvalitet. Det är ett internet, men kvaliteten är fin. Great. Så för jag kort det där. No. Whatever det var. Men du Ja. tänker megabits att sätta till? Nej. Oh fuck. Kan Ett jag sätta megabit. till? Ja, men det räcker att lägga. Connection speed är mer sänder 8,5 megabit. Det kostar... Vad fuck det kostar? Jag hade 3. Är det rätt? Du har 5, tidigare. Det ständer här i där capture, eller programmen som brukar 3 och här. Jaha, Okej. var kvar så då bara. Plus det är Super Nintendo-spel, det är, you know, det mest perfekt grafiker här. Ja.
Oh fuck, jag benchar för honom fri. Du laggas under Discord, so I don't know. Huh? Jag benchar för... Ah, fucking sniper på lugga väl! Tog jag keppen av, tog det bara. Insta döje. Fucking sniper hugglar. Ja, det vi hört om att det är Fridinator han för att göra... Kjata, han får omsätta Sanchez till förrest. För han Oh god. gör musikvideor. Ja, man. Shit man. Han skriver det chatten bara nu. Han hever allt ut. Fuck. Vad hade varit disaster. Vet, gör det du? Jag trying kom upp här för er. Why? Jag trying bara kom upp här. All right? Is that Vad är det uppe i? en tonna? Jag scrollar ner. Jag sa inte något värre. Hickeys Fridinator rätt där. Han är inte han är cool bro. Han är alltså största fan. Och jag appreciate it. Jag kanske kom upp här för er. Fuck it. Inte en gång Thomas. Thomas gick ju shit mer. Jet där. Fuck han gick inte mer. Shit. Thomas är det sett i ångtøy. Ja. Ja. Exactly. Det blir nog också tatugen han. Tom, but jag tog efter en i skolan Klaxvik. Yeah. Man, du tog mig ikland för att jag ska gå hush brother. Sorry bro. That's okay. Yeah, jag fan vi ansamaglar. Jag vet inte när du är hemma och annars Hidjibert serio och Fuck. yeah. I can relate. Bara tälta. Jag menar, hook me up bro. Bara skriv till mig i Messenger Yeah. lockers. Kan du spela... Men vi kan spela Donkey Kong eller short. Ja man. Jag sitter med fel i det. Jag har bara ett ägande vetter. Men hvis det var Mario Party nästa för. Oh my fucking god. Jesus. Så var det Mario Party 2 och inte 1. Jag Jag vet- touchar ett här nu. Ett är det bästa då. Det är bästa tid, det är så fucking unfair. Allt det är. Det är så hilarious. Oh my god, jag måste fucka upp här efter. Jag ränner bara och jag fucking tonner. Och jag har inga plan. Okej. Nice. Kan du få en egen löjvish? Så just det. Ja, egen löjv. Chance of rätt. God damn, det är så bullshit. Oh my god. Jag benchar fri. Att du hoppar i mig! Så fria. Mm. Försöker internet speedtesta bara nu. Och jag ska fucking muta i själv. Och jag bet download hemma Jockon men upload kommer sucka. Alltså på crash då så hemma bara, ja. Ja, upload hemma Jockon 8,2 för det skolan är där 3,0 allt ja. Och download det shake med 1 på skolan är det 3,8 kost. Så lagt du går skolan. Ja, internet är voltage. Okej. Jag menar, Jag inte- först inte- det var inte. Suckade inte skolan lägga. Sån där fast. Jo, det är Det är ju skolan jag högna. Så. Så det är skolan jag högna, som 100 och truskel och kör på väg. What? Japp. Wow. Det är sjukt där det alltså. Ja. Jag vet så galt jag har haft så internet då. Nej, det är fint. What the fuck? Jag hade 190 trush upload. Nej, download och 104 trush download. Nej, upload. Ja, Det är God. typ personligt. Men okej, jag vet inte snägg nämningar är eller något. Sån Nej, där- Att det stadigt knäck till alla. det här var snäppet internet där nere i Danmark, inte? Jag hade i Danmark så kan inte bäst då. att ha internet. Jag vet inte. Ja, no. Jag hade faktiskt färger är nog så gott på den mattan. Det är Ja. jag ganska snedåt men nog så stabilt nät alltid. Ja.
Men vi det tar är bara sant. Klarar det. vi tar inte några gott internet hemma och vi tar halva det här vad det som är. I did it, Oj, boys. det fint då. Ja, egentligen kunde få det samma för samma prisen. Nej, jag körde där för samma prisen men. Ja. Ja, det blir kanske att efter tid hemma tror jag. Bara på till fire dash landkabel. Det vet inte det jag. Kan jag måna är det? Det är ju neck kvar må. Ja. Det är inte nek på ferierna men mer på hur stabilt det är. Ja. Ja. Det är för en slags så gör det neck kvar må det var det. Jag tänker mig. Internet fungerar så lätt kört till Så finner jag så här. Mm. Oh shit. Så finner jag så lagningen här. Eller att det är. Excited av det. De små jag vet inte vi håller lagningen. Hela namn Clips? i hör. Jackson clips, ja. Alltså det har du brukt mig nu. Ja, där rotar. Det är bara clips. Det är bara clips. Fucking Yep. simple as now. Men ja, hvis vi finner några i där. Borg, var det? Det? Ja, Borg, här är helt säkert störst. Ja. Så borde köpa mer såna. For Mm. LAN couples make some magic. Jag köper en lång koppel och inte då. Elding. Ja. Det är bara det är sure länge. Det ska kvarsa att toucha bättre. Alltid. Ja, jag så vet inte farsa i elding. Ja, jag får kvarsa hit ja. Ja. Sen eller för 5 minuter så inte över så det långt så det hade tagit 2 minuter. Ah. Okej, annars hvis du har där halta som är 35 så ganska Ja. upp till 30. Alltså, tror inte som heter 35 långt. Ja. Så det kostar en checka för att få det upp lite. Okej, nej, jag hade ju också det laxa som är. Ja, jag råkar vet. Oh my god! Jag har bara ett löj bättre. Fucking hort of fuck. Nej, vi är två löj. Fuck it. Men det var fucking scary ligga. Du ser fuck riktigt Jag är så hitboxes väl någon. Jag är på 120 här i norr nu. Norr nu, va? Ja. Men det kostar sen. Alltså Ja, inte fan. bara. Det kostar sen att få en installatör och så. Ja, det var inte just. Stryk väster för att snuta och sen kvia sån där. Vi rotar allt det som det plejer göra. Fuck man, du vill snyta. Att jag ser om det rotar inte att det är inte god men det är den faktiskt att lycka, va? Det är ju en mening. Det är falsk advertisement. Come on. Men så stänta bara, vi recommended der häsen. Och det är akkurat så här som det där va. Sure. Okej. What? Flytten inte kongress i skolan i Klaxvik? Jag ser också. Holy shit. Det är två och han för Ja. landparty istället. Per Sincha Sanchez. Jag kan däcka på, jag tycker inte så. Dude, okkur the Backstreet Boys Sanchez. Let's go, man. Kan fuck sanger, man. Free sim okkur go sang for that one. Come on, man. Too free, too free. Med internet döje. Med internet döje. Too super internet free. Come on, man. Okej. That's now tell me why sangren. Tell me why. Yeah, it's just Sanchez. Let's fucking go over. You should gay her the Backstreet Boys. They're fucking amazing. Love you, man. I love you, man. Ja. Jag hoppas Fred när du är seriös. Ja, man, jag kan spela Sanchez. Minst lika har jag rätt. Jag vet att han hör mig. Jag vet liksom redan kink shame han aktat. But Yeah. but let han veta att I never got the education to shit, so I'm proud. Det vet du fyra folk som är jätter. Dude, kvar är det fjore? Ja, no. Och shoot. Alltså jag råkar vi tog till det vidare vi. Ja, kors. Ja. Nej. Shit. Det är det. Till två. Ja, det är det. Det är det. Thomas, Fröje och Levi. Yeah. God damn it. Jag tror jag ska säga det fjärde var sugar det är. Sugar för ju. Shit, För ju. Yeah. Oh. fucking tunn. Yeah, see this man?
Did you know about this? Jag tog inte spela det spelet, jag hade såna kan spela. Oh fuck, de måste dripa mig. Alright. Så det finns det några goda ting och soundboard att det. Ja, för jag heter Soundboard som kan spamma min streamer för det. Nej, för i veckan. Ja, free bailar alltid. Come on, man. Jag glömde muta mig sjön. Unmuta mig sjön. God damn it. Vi Snackar alla det vet jag gå. it gick Det till finns spalt ju soundboard soundboard. isne. Shit! Att det cheapa där. Är det kör kommande? Ja. What? Så hickar streamen för det så vart ska jag snart jo. Jag ska se Fred när nu. Han sagt något nytt. Han snackar med Thomas. Oh shit. Fuck. Fantastiskt. Hvor ser jag där? Magnus. Vad det konceptet när vad säger den? Ja, det är bara fantastiskt. Okej. Well. Ja, det är. Förfärligt. Luda där tar bilen. Det vet du, hoppas slängt upp hur man search och nu Spel det sin direkt. Jag skulle scrolla sen och upp. Här. Quality content we have here for you. Holy shit. Let your hell. Hjälp mig! Jag spel. Han var så lätt. Vad är Benjamin där? Fucking dramatisk correction. Andras. Hette Benjamin. Vi smakar! Even dramatisk shit. Yeah. Helvete! Smower. Fuck you. Ungen hickte. Oh yeah. That is fucking lost it, I don't know that. Let's go nigga mode. Ah, Let's go on nigga mode. not the best holy shit. Mike så när jag försökte spela vi. Mike is. Kan man ta Mike shit watch you för det? Kan man det? Ja. Hur kommer det med? Skitande! Ja. Ja. Alltså du har också andra, va? Ja, Vad säger hetta? Hurry the fuck up, nigga. Ja, spalt och Och så gör man. Get in bitch. Ja. Vi har soundboard av flyer för en gång. Soundboard av Walking Shovel. Ja, faktiskt. free bara spel vi också så har bara amazing så tar de bara shoot. Get in, bitch! Thomas, Du du var var nog inte bättre du. du Jag hade bara var att vann. genial think. Sjukt. Det tog bara sig random. Oh my god. Okay. Det tog bara sig random shit också där. Börja för när så var det accental överst det som var överst. Jag hatar det händer. Jag står fri. Ja. Men Antras, han är alltså han är grunden till jag fick mig där allt. Fucking Russians piece of shit, shut up, you're fucking all muted, you fucking piece of shit. You fucking noobs. Holy. Ja men jag är där för det. Stackars fan också. Ja, det är du. Oh my god. Vad är det? Nej, det är inte en bandakar. Oh, Damn. Säg. Etoje, mamma. Hjälp mig! Fuck! alltså ytterligare. Så. Timingen! Han kom rännande! Ja, det är så gott att det är. Åh, granen! Etoje mig!
Fuck off! Att han säger, it tog ju bara liksom, är så mycket emotion så gör. Tätt där nere. Oh goodness Thomas. Det tar ju bara. Mm. Vi snackar hajar. Varsågod. Vad är det? Yes. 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 Thomas. Get in, bitch. Get it. Yes. Bitch. Batman. Att vi är nu. Ja. Jag är sört fatt. Så det är... Wilhelm screamer. Var det Windhelm? What the heck? Ja, det här. Vad the heck? Det lär oss ut. Ett larmar reflex. Slappa i. Ja. Seriously, det bara larm mig. Fuck, jag lagt det. Alright. I'm out. 何?お前はもう死んでいる。 No. No! Please you shit out here. Sorry. Sorry, hvis jeg vakte husar halde Yeah, joken nu. seriously, jag don't fucking larmar riktigt. Gott man headset. Yeah, headset. Yeah, headset right now. Oh, full swing guard. Okej, slapp av. Jag should fucking built up your attention like that. It's only a game. Why you have to be mad? No, okay. Fucking drap on dude. Ja, är inte 18 för. Spelt man en bitch ass B? Yeah, bitch, han dör nu. Ja, fucking big ass banan. Dude, bananer? Fucking läckert. Bananer. Easy peasy lemon squeezy. Så, Yes. det tittar på bananer. Jag tror att det är liksom beina väg, det är liksom helt fiskar. Jag tar på det inte att det bör bli där. Köpish banan. Okej, ta det få bananer. Fucking poor ass motherfuckers det där då. Nej, bananer chockade där gröna. Nej! Oh, you! Shit. Ja. Det gör det, ja? Ja, det skulle vara sånt godakt och sånt. Yeah. Det som det Kan man Friday Night Every Nanny? tin. Man har andras Nanny Danielsson. What? Han har inte så Facebook. Nani? Men halda procent ja. Kanske en ITS N. Ja, det gör John då ända för. Cool. Det vet du saker. Don't worry man, I got this. What the heck? Han är allt. Flew him out of nowhere. Det vet du saker alltså. Shut up man. No. Gröna bananer måste gå här för det, vet, vitaminer och shit. Ja, men det smakar bara skott. Det smakar shit det då. Bara chela buido i. Det smakar sin som har börjat i surräpple. Det är som att kläpper och hals chalkadon lagt ut. Det först torst. I don't know. Fuck! Jag saknar där att det var perfekt. Fred, du känner dig bra. Don't worry, det kommer alltid att jag lever. Ja. Ska han allt se vad det ligger? Japp. Nej. Jag är bara som ett ägg av efter. Det är fucking bullshit. Oh my god, Levi. Levi, du dör inte väl? Shut up man. Du bit too.
Jag är inte att säga, jag säger bara till du själv. Oh man. Men det mig inte att du ska säga fuck it, man. Fuck you. Jag får inte lika för det. Jag vet. Love you, man. I love you. But just you have to love yourself. Fuck you. You know. Thomas, annars är det bara God fuck. Okay. 2,6 sekunder utanför att det lägger jag nu. Ja, det är skönägt. Det är awesome. Det är också gott att man kan göra det här YouTube. Ja, jag menar bara hvis jag har jobb så är det bara pissur till. Det är obvious, men come on. Men jag prövar Twitch, alltså det är det lägger något lunch emot till. I'm not att det. Nej, jag tar Sugar, eller? Okej. Kan också säga det att man tycker 2-3 sekunder. tar en spectator och kanske like go. Sticker det här. Det är alltid en hel runt 18 för ett tvär. Ja, man bestämmer allt från en runt 18 för som bara som man kan inte hitcha och kolla att se vad hit hinner. Ja. Det vet du bara att jag kan vet du. Fuck you! You suck. Åh. Ja, det är så starkt att leva det. Oh my god, that's a fucking stag here, my bullshit. What the heck? Spel som en fucking frist jäkla aren't die. Nej, die shit. Jag kör med. Don't worry, I got this. Alright. Jag hörde bara att flippa ut så vant jag bara att die. Nej, jag vill ha close call där. Är det en Nej, frist? vi har traktat som tusen ut värdagaren. Vad? Rhino? Big ass nose. Fuck, dude. Why you called me out? So, in case you don't know, Alltså så jädra ut den hoppar. först 100 I was near if I Egalif. So, pretty good to get shit. Så det först 4 äggar. Nej, inte en gång 4. Oh man. Hey, magla skedred. Oh, but you have a good thing. So, I have a good thing going for me. Skit i kracker! Exactly. Så riktigt suttjas bara nå. What the heck? Oh shit. Kan man ta Twitch? Nej. Did not know. Ber inte tillfri. Är så mycket timing i fucking banan. Theater mode dock kört av YouTube som man ser chattiga sen det bättre. Men video luggar nog störst. Ja. Pop-out chat. Okej, så kommer jag snart. What the heck? Vad the heck? If I might Egalif. Heck what? Okej, det finns. Det är spännande som kommer visa what the heck. Shit! Ja, det är vad ska Shroud där? Nope. Som spelar PUBG. Ja, jag har hört man, jag var bara sure. En förvirrande professionell Counter-Strike spelare som droppar Counter-Strike för att spela PUBG bara. Och så är det en stream sniper till honom. Remote. Alltså det är bara onkel som du vet fyller att någon och du vet sen säkert han är research. Ja. Det är så att han duden säger det du hade man lyckats se om att. Ja. Det är så att han duden tror att säga att det är what Dor sig eller bara säger. Einaste. Ta einaste. Och han fyller att någon nästan kvar. Oh my. Det är bara Do you see this Ria? Gussi klarade det. Fuck, du är helt ju. What the fuck is happening? Alright, I'll take it. Something selected Fauch. Alright, Ivan. Congratulations, Levi, you did it. What was that? What was that? Vi är döjafton, ja. Men det vann Thomas, come on. Det är det som täller vi här. Ja. Vad shit är kan det emojis för det? Vad ska man bruka till? I don't know, what you.
Emojis är bara fucking smile face. Jag vet, när blev det till emojis och inte smileys? Jag menar smiley är per text. Så du just ansikten. Emojis är basically ett tecknat ansikt. Yeah? No. Jag rör bara förklara vad som händer. Jag vet inte vad händer inte fria, men det gör sexuellt. Gashby. Då är det nöjd till han spelar Counter-Strike så nej, Counter-Strike go. Splash Counter-Strike. Är hatta så smiley som Fredden inte sent eller Ja. okej. Det var ska man det right? I don't know man. Det var att det just få någon. Alltså få någon ta mig vi också som jag säger no okej till få någon. Those times man. Fri det som skriver för XD. XD Ja. Nu är det bara ironiskt man skriver det. Det är inte ironiskt. Yeah. True. Det fucking det till end for you. Come on. Ja, men jag som kan bruka man XD till. Det är bara fucking hilarious. Ungen fuck word I had. Du suckar det. Fuck no! Det blå kablar för det blåa kablar för uppåters och drejer för ner. Okej, nu tror du hoppar bara i att. Nej. Jag hoppar för tuljan. Ja, så jag då. Thomas where's support av henne för? Right, jag got show here. Okej, love you. Du var banger bara där. Jag får bara inte ju. Okej, så då tror jag att han lever Dora Stava Kong. Han skriver det bara inte igen. Shut You up. can do it. Shut up. Ah, Dora just down. Shut up man. Är det Kong? Shut up man. Fucking tease. Så ska tala vi Fitneder. Kvant ja. This piece of shit. Same shit every day. Every day. Jag vet vad det ska med lugga. Jag älskar det då, men du älskar inte mig då. Fuck off. Jo, i mitten. Shit, piece of shit. Jag är inte tankar. Stopp Det dig. knattrar när du upp här. Ja, bara Att det knattrar. för upp efter. Ja, jag vet. Take this. Gusse fuck Rika hitboxes spelen för jag. Jag vet. Du räckte ju. Är det riktigt skog? Jag har stöd nu. Jag är skog ordentligt då, såna fuckar. I remember you guys. So there we go. Oh my god. Shit. Little shit. Här borde ha fraktan. Jag vet. Ta man ska räka tänk så räkar man inte dig. What the fuck? Okay. All right. I'll do this, I guess. I mean, Myra I live. I take it. We have a blow. Oh no. Shit, Fredden är du förklarar jag ett läggsten. Men han glömde jag ett. Han glömde hatta. Kan jag bara lyssna stort. Hatta brukar jag ska göra Greenbush och faktiskt brukar extra. Brukar South Park inte XD? Jo, faktiskt. Liksom literally XD, liksom tar bara ett X en någon. Jag älskar South Park, så är det kanadier som bara att detta bara sånt med. Det var danskar eisne fish. Det var en episod att det var danskar och görs. Det var eisne som Canadians. Men nu så gjorde det en episod där som var inte fokuserar på danskar. Att det ska reveala internet history till folk lags bullshit. Och det var danskar som gjorde det. Och det var bara vanligt. Men det var stupid as accent och så där. Det var så gott.
Och det är ju liksom ordentligt traditionell om danska klävon. Liksom ridiculous var det. Men det var amazing. Levi Saiter. Se att det är för 5 sekunder att nå. Shit! Levi säger hans ettor. I tried. Dök alltså. I didn't know it. I didn't Oh know. fuck! Kom med efter. Jag kan skjuta det kommande, man. Jag var skadd och socker och massor. Varsågod, jag hopp... Nej, lägg mig whatever. I did it. Fantastiskt. Fantastisk. Fick bananer då. Banana. What the fuck? Is här jag kommande där? I didn't Nice. see that! Nice. Jag kan... Fuck it, det är för det. Då Ja, gör det. Larm här. Nice. Nice. What the fuck? Okay. Oh. I did it, boys. I'm victorious. Proud of you, man. Thanks, man. Motherfucker. The hitbox is so fucking shit. Sväcker kassa bara, helvetes kassa. Oh shit. Alright. I thought moon riot. Woohoo. Donkey Kong! Oh. Leaving you, man. Yeah, man. Do you have a checkpoint? Oh, how about that? I got my wish, boys. Nice. Oh god. Oh my, hvordan gjør jeg det her? Hvordan hitbox i spillet nå? Okay. Jeg så ikke. Så jeg hoppa i tre enemies som ikke gong sa. Oh. Skott. Det got me the fucking unfair. Jeg vet ikke hva hender. Jeg vet ikke hva hender med mitt liv. Åh, god. I did it, boys. Är free en här. Ja, jag får rulla igång så jag vet inte. Jag ska röja. Jag har inte. Jag vill bara göra falsk boila till free, ja. Att det är något som det här smakar. Ja. Titta, han röjer hash! Exactly. Röjer du, Thomas? Maybe. Do you smoke? Yeah. Hans för er röjer det är bara något där bara celebrating. Woohoo. It's a tradition. Fucking högslackare. You can do this, I believe in you. I believe too, man. Higher! Yeah. Baby higher. Kan vi bestämma er för
fast streama liksom så sent och kväll. Don't ask me. Do what you gotta do, man. Ja, jag vill bara pröva ut liksom, det är bäst att ta in Gerda. Det var intenst. Snack. Shit, kan för YouTube chatta där inte. I died. Röjtje, är så förvirrad bara nu. Kan du snacka om igen i kör? Nothing Ja, man. lever sig det för det röjtje. För det röjtje. Jag vill inte bara se att du får röjtja. Come on man. Jag vill inte bara se shit om det för. Men du just du shit, du fucking fit drunker. Så är röjtje bara grönt. Jag vet inte att det är svarta eller vad det är. En Gröna. bara grönt. Smoking a weed. Gräs är grönt. Gräs är grönt. Ja, man. Gräs är grönt. Det kan hemla i dörren, ja. Men jag sagt det. Vad är det nej? Nej, Okej. att de fick... Shit, kör det på Skit är sådana hajar runt där! Skydda ju du körs nu. Jag vet Jag inte, vet inte. superflex som näpa. No. Quiz ska inte anta. Nope. Det är Anta, särskilt ja. I don't Det believe. ut, ja, men känn. Free svänka. Thomas, I if I do. just spy like a margin. Så vi sitter upp till Svänka den. nu. Svänka merch. Han går till Mary. Tänk på Margaret. Typ för det var svänker och till merch. Vill bara för en Ja, här. man. Du suckar det. Dude, jag fick äga liv då. Fuck off. Ja, då miste jag ett liv. Ger, jag fick en äga liv. Och en haj. Som är svörsfiskar. Så det är inte haj. Vilket det grön jag att Donkey Kong där du tröstar där. Han ser sen för glädje det är det. Jag sitter för glad. Ah ja. Hajden så Åh jag älskar att sitta bara. Ah, damn ryade sån här. Fuck you guys. Fuck off for you. Spell är fantastic och beautiful. Jag glömde ju Whatever. He's a Så. motherfucker. Du ska få 100% det är spännande vi. Och det fixade det här. Det är för dusch med att något är. Oh shit det är Alltså bra. på Guayan. Tas med sig att fixade det. Ja, not man. Oj, är där. Och han färdig nu. Yeah. Okej, men oj, är där. Eller min version av det är liksom Super Nintendo version. Ta event i Mash. Så player han lösa mot i skärmen så att som kvitt blinka kvitt. Okej. Papegojen. Men det är just när versionen. Liksom Super Nintendo Classic. Så that's cool, I guess. Fuck. Jag vet inte. Är det här trött bara nu? What you talking about? Oh, fuck! Är det inte jag skriver också chatt men där riggar jag mig inte. Jag kan sträva där. Jag kan not frid ner. Han fucking... Ah! Ja, du kan köpa. Apparently did it come bikers och fuck. Let's change. Men hicket Diamond, the fucking buff ass dude där. Hur kan du köpa han Janne? Det var Diddy Kong. Donkey Kong kan hoppa större dude där. Trussa space. Weak ass. Det är space here. Hur står det att det kan stå bara där? Jag vet. Så bara nu just det. Men det klarar jag bara man. I did it boys. Det var en spel nu. Jag har långt vunnit spel. Jag bara spelat jag banan där.
Dia som som vinner. Dia celebrate där men. Sen logga vunnit banars. It doesn't Så det är matter. bara tortyr till dem för jag. Heter så akkurat som Star Wars. Spanne. Holy shit du rätt. Shot om Shanna kan Star Wars i bike kan man vi. Holy shit, if I hate them. Du känner den banan? Jag vill säga Star Wars. Det är så trap. Don't worry, jag hade inte Levi, han har nog sett Star Wars. Nej, jag ser bara neck reference shit jag går in där till Star Wars. Det är inte en gång så länge sedan jag sa där gamla filmerna. Du inte hittar vi mer. I guess. Eller, Det är bara en neckry. nej men det bara. Hur ska du få det i? Ja, så här. Det ganska. Jesus, så det är intensivt. Som kan hoppa sin datorn att de ner. Oh my god. Yes. Good risky med live för att fucka med annars. Vad sker ju? You can do it, man. Don't. Ja, tatt vi. Shit! What? Du får ett drama med live. Gussi. Jag vet inte I don't know, fucking Donkey Kong. Who's the fuck you this? Rusta B. Oh, Det är för länge ner, inte det? är det checkpoint också? Nej, inte gångt. How do I do this? Det är så rykt. Det är så länge ner. Kan soppa på alltså. Effekta! Tell me, bro. I guess det var äkta. Thomas, jag köpt mig 3 stick till att ladda telefonen vi. Tror jag rätt. What the fuck händer? Jag måste köpa mig utan laddaren från hemma när det knus. Alltså laddningen eller? Jag har framme här laddningen eller plastik 17 kom några hål som man ser jag. Ja. Yep. Och han laddar nästan slätt. Han höll bara lojk eller så. Så ja, jag borde skifta den ut. Det var klart så det är fint. Det är laddaren till headset. Ja. Jag börjar med så där väck där, jag brukar till forskjelliga ting. Hur så bäst det väck? Nej, jag borde köpa en fire tror jag. En var hemma och så en bil. Det är så negastan Levi. Jag vet, men It's a problem. Man. how did it constantly happen? Stage. What? Whatever. Jag vann. Fri svänker. Du har inte gjort det. Oh my god! Vad som svänger? Tror jag shit som klar 5 eller 20. En för då. Don't starve yourself, man. Jag kör för mig rätt. Snacka gäng coach. Vi har inte bjöd en eller då som är ändå. Allt det där fri och marknaden kommer vidja det tar är ett arbete. Yeah. Fucking busiest motherfucker där. Och så basically att ta för hem att det har vi ju finns fri. You spelled the fucking Dragon Måste Ball. switcha där. Det var så amazing. Precis tror jag. Så måste switcha där då. Ja. Dragon Ball det är inte stått lite och spel. Nej, Fricken vann mot den bauen. jag fuckar upp Bäst. så harskt. Som playar socka emot Levi och Magda. En spel hvis vi spelar också där så tycker vi bäst på Mario Party och tycker för Spelar det? eller Tekken. Det är så freaking gott. Tekken 3, man. Fucking Yeah. bullshit Eddie Gordo. Han är så Ja, men- shit!
Du kan bara göra akkurat så vinner du instantly. Exactly. Vi borde också pröva fast att Mario Kart eller så det. Sigur. Pröva spela nudge och så där review allt det. Och Switch men ja. Ja, Switch. Är det kommit Switch? Ja. Ja. Det var nog Och det är bättre det här också ett som hjälptar styra. Så vi tar som jag har spalt här idag. Skolan, vi fick tolja fru så att jag för tärde då tog kursen av Switch vi inte så kort det split screen spelade 4-5 Switch. Dude, är Switch populärt för dig? Nej. Lågt ni 20. Att det borde vara. Men det har också stått att spela då. Det ser det är amazing man. Fucking Mario Party to Switch, det är genialt spel då. Tagga det via klassarna. Free för att man kunde. Mario Party Next så slärar man bara sitter och flippar ut på en annan i samma rum. Right. Mario Party är så fucking fucking helt spela Mario Party illegal. Alltså jag någon internet. Det var cool. Perfekt. Det är så gott. Så snäll att spela Rickard. Det borde jag finna där Thomas. Kva? Man kan få så här telefontrust till telto. Alltså man kan spela online. Emulator by the jag way. vet om det. Nej. Ja. Ja, det är lika perfekt. Är som oftast emot till näkaläg av nökslä. Är som oftast emot emulators. Shit. Men you know. Jag kan inte. Men det är rika så perfekt. Så cool. Du fucking det har ju a fucking online feature. Och det gör det så gott. Alltså det verkar som det är supported ordentligt. Så väl är det. Du det glömde till det där Skyrim online. Ja. Har du snackat om det? Jag hade det skulle komma en för i mars. Det är kött. Yeah man. It's gonna be great. Tonner. Ja. Bort från också andra spel utan bara se sånt. Yeah, seriously, jag vill spela och Mario Duckon. Men det törs kanske. Vi har spelat det för detta sen Thomas. Ja. Jag vet du inte alltid review nu, men Nej, jag vill nog inte färdig för när. Vi spelade Versus vi innan. spelade Versus faktiskt. Eller två var vi fri. Nej, jag var skit då. Jag var skit. Vi spelade Atters Versus. Ja, Mike. Det spelade om det. Christian och German. Nej, inte det men Jar. Nej, ta du sa att du skriver att man jag ankar att du kan se. Ja, akkurat. Han borde för kanske spela det så det som spelat för så att Casual Crusher. Dude, kom ger det. Jag hade släppt helt i alla PlayStation. Jag är heller inte. Edge cross platform eller? PlayStation eller det. Edge cross platform? Hade inte nej. Nej, vi kan spela alla PlayStation, det var det fint. Ja, jag har spelat kontor, jag glömde. Ja. Så kan man köpa det tältet. Alla fri vi kommer för att köpa som Mount Your Friends till den. Vad jag chatta. Okej, chatta. Jag hade högt nu. Det är inte bara fucking gayest spel ever. Jo, jag bara sa också att det var som dingling dick sänkande runt och sånt där. Det är så pissliga av physics. Yeah. What fucking nuts, man. Dark Så Souls hitbox i spel nu. Det är inte bara fucking ringt. Vet? Helt. Dark Souls 3. Dark Souls? Yes, fyllt jag det ringt. Jag hade PlayStation. Jag långt gärna för spel för det PlayStation. Det kommer också Bloodborne. Men det är basically Dark Souls. Bloodborne har det ringt. Bloodborne är awesome då. Ja, akkurat tar jag nycklarna från det här spelen så grejer det lever det. Du, det är inte spela färdigt. Yeah. I'm sorry, man. Det är land om det. Vi spelar like för Ludde PlayStation då. Oh, fuck.
Well, vad det ger det Ha? runt det Hvordan spela. døy du er? Jag vet inte, jag tror det landet igen. Jag vet inte vad hände. Nej, jag är helt i spelar nästan ångande single player spel. Nej, Bloodborne är fucking värst. I'm telling you man, the spel är fucking great. Ja, jag check mig sådär. Assassin's Creed, i Assassin's Creed blir allt spel om att hvis jag ska minnas som jag fox man gör det controls i det spelen alltså. Ja. Seriöst, Quake 3 är av Steam. Quake? Ja, Quake 3 är av Steam. Kan Quake spalte? What the fuck hände här? Så där? Nope. Sorry, no, jag ligger scroll Jag hoppar en folk eller två folk kommer åt mig och jag hoppar det första fucking match till hitbox och fucking let Det that. är ett spel. Jag har inte näpt något John. I swear bara. Magic är det gospel. Ja, det är stoppligt. Det är fint. Super typ är Koncept är det som du som blandar kanter samman. Ja, och hade kunnat spalta sig den ägt. Jag har inte tid att spalta den ägt. Yes, med spalt nej. Yes, är som att spalta. Men först köpa dem, jag har gått pengar för det. Värst, ända mannen, allt strö. Yeah, seriously. You have some content of course. Men du ska ta ur till liksom. Ja, mer pengar i. Jag har ju sin sån konto men till mer tid då. Bilen kommer. I guess, yeah. Fucker! Fat shit du värst! Wolfenstein, kan fuck det för spel. Köta nazi shit. Du värst. Det funkar. Doom-aktigt spel. Liksom det gamla Street Doom. Fighter 2. Nej, Street Basketball, okej. Street Fighter. Dark Light. Long Dark. Oh my god, jag mother. Alltså det kan ju useless. Jag har funnit en två spel som jag gått med köpt och spalt sånt typ på. Jag kan skifta character till. Ja, vad ska jag? Fucka det. Ja, det är en matte. Och så missade jag natter. Fuck, mental. Fria, jag kan inte vinna där. What's wrong, man? Det är så fucking en gemni. Jag kan inte hoppa honom. Han bouncear med atträtter. Och jag snör kartan honom. You know? Det är som inte ska göra. Du får det? Ganska sant. Jag ser inte att det är Castle Atlanta. Eller Magic är så att man spaltar samma. Bro, jag kom på bro. Ja, och du? Jag har bara unga pengar till att näka bara nu. Nej, helt inte. Men då är ända någon månad. Ja, men. Eller i nästa månad. Castle Crusher och Magica. Jag vet inte Magic för det. Ja, Magic är. Ja, så jag kan Där är nog inte 2,5 ish. För 2 är inte gratis. Läcka var det. Jag är klar för bojen. Det är inte också annat spel. Dungeon Defenders eller så. Ja, det är 2 är inte gratis. Det är så gott. Det är ett Det har vi just. Jag följer att det är bättre då. Jag har faktiskt en bättre. Idag bättre. Jag är faktiskt gott om att spalta. Se, här är det jag är i. Det är också att det är bättre. Inte för dead, fuck det. Ja, här är det nej inte, aldrig. Yes. Bridge. Är det Dungeon Defenders 1? Det är bara Dungeon Defenders, just den inte tala att ha. Yeah. Det är där? Of course, yeah. Ja, okej. Ja, så är jag där men. Jag spaltat det kom. Jag bara känner jag spalt 20 timmar. Dude, vi ska pröva det efter. Ja, jag Dungeon Defenders? Ja, det är gott, så gott. Alright. Jag vill ha mage. Vi ska egentligen bara vara Me mages. too. Ja, no. Jag har en för level i spel men så slättar jag allt som är och så slättar jag spel.
Jag spelade sen tyckon och jag hade en som var någorlunda samma level som Target tyckon. Jag hade Så släcktes. Jag hade Så släcktes så jag. Jag hade en server som liksom fick fullt gold så liksom fuck. Fick liksom miljon gold look shit. Så Men jag menar det jag hade en som var det samma level som tyckon. men det var Jag ska inte se i minne. Men det släcktes så måste ta med över den så är det något gör man nudgen så jag var så jävla level att man tyckon så. yeah. Det är riktigt jammer Så spel. blir om att det man. Actually blir om det. Jag kan sätta down då. Purchased. Men jag streamar den så you know. Tek 5 gigabyte så då efter mun har tält eller och internet så sitter det tar 4 minuter. Så det är inte säkert att det 28 men mycket limit bara nu. Ja, så kan limit av. Hur syk man till limit eller inte? Det vet du. Du vet inte, du sätter en limit av det. Ja, jag har sån gång sett då. Jag bara sett så vinner affären nu styr. Okej, nu sitter 15 minuter. Ja, måste ju fjärd. 16 minuter. Det var det cirka. Mot annat är att current sida så 2,1. Jag måste sätta till megabits så då ser 2 fjärd. Det är så nej. Nice. Download Jonna i 2,5 eller total megabyte. Det är skulle det minns jag skulle lägga som Blizzard som bara fucking löjer för det. Battle.net. Snett är det. Straight out Battle.net. 5000 Det är det samma. Jag är samma så igår när de så download också film eller serie eller program ni då. Torrent. Chrome. Oh my god, far men borta med nu. You got this, Levi. I'm trying, man. Men jag kan inte vara en annan fucking Diddy-ass kong. Jag suckar. Hur kan det vara? Hur fuck skunde mig sån där tid? I don't know. Fuck you. Fight game over så blir vi man då. Fäller bättre. Ja, va. Fuck. Oh my god, det Fuck är är nu. Vart därifrån. Ta Niklas blir klackar. Det ni. Jag är fan att sätta till bara. Ja, okej. Fuck you guys. Ja, tack kan jag checka det ut. Nu kan träffa där. Hatten. Fuck där. Fuck. Got the shit. Oh, fuck off! Han snipar mig. God. Kan det Fri blir hem trött nu och bara så fri Jag kan ali. bara druckla i den. Shit. Damn. Jag får veta med matchen kölskapen som man kan bara hitta upp. Kölskap. Yeah. I almost fucked up. Oh my god. No! No! Got it. Well, I thought fuck. Woo! Well, Whoa. I thought that for you. That was streamen. Can't do anymore. I fucked up. Game over. Spider-Man never for neck for me. Game over. Man. Well. I thought I got streamed. Yeah. though. Mafär sång. Sure, man. Det är Dutch vi ser färg sång.
Så först så just. Ja, hvis jeg ikke fer sång. Ja. Ja.